Och det är mycket man inte hittar direkt. Vi kan köra en riktig malare för 2000 spänn och sen espressomaskinen för minst lika mycket och sen vågarna som är på 100 gram. Så kan vi väga ut kaffebönor ordentligt, mala dem och höra. Det är ingen gör det som gymnasiearbete. Ja. Vetenskapen bakom kaffe. Eller hur rostning påverkar. Vi är närmare etiopiska utbildningsstudenter. De har allihopa en rostare i köket.